var optimist. Säg till dig själv varje morgon. Det här blir en fin dag. Jag klarar av mer än jag tror. Man kan aldrig göra mer än sitt bästa. Alltid finns det något att glädja sig åt. Jag känner mig i utmärkt form. Idag ska jag göra någon glad. Det är ingen idé att deppa. Livet är härligt.